Till höger kan ni se Marinaraberget, Lego Citys äldsta vulkan. Ta det lugnt. Det är det första mullret på årtionden. Jag är säker på att det inte kommer bli något utbrott idag. För att vara en utbrottsfri vulkan så ser det ut som den har ett utbrott. Nej, vänta! Det påminner mig om farmors middag. Marinaraberget har utbrott! Vi har ett larm! Vems idé var det att bygga stan så nära en vulkan? Nu behöver vi din hjälp, annars blir vi kokta! Välj ett sätt att släcka branden på och rädda oss från säker död!